på banan. Först ut i omhoppningen Marcus Westergren på Casa de la Märta Bay. Hinner nummer 14 i första. Direkt ner till gigantprinthindret. Vänder upp på den nu mer tvåkombinationen, tidigare trekombinationen. Direkt till femman. Realgymnasiet. Runt. Hämta sjuan. Hoppar ju väldigt lätt och spänstigt. Full fart ner till åttan. Och sen är det lång galoppsträcka till sista hindret som är nummer två. Och det är full galopp. Och det är felfritt och det är mål. Noll fel, 37-23. Nu på banan Malin Nilsson med Priscilla. Andra ekipaget till omhoppning. Klarar de första två hindren här in i kombinationen. Kommer lite snett in där, hamnar på kanten, klarar det. Får lite trångt till femman, men hästen är snabb upp i luften där. Man ser nästan att hästen blir lite frustrerad där, skakar lite på huvudet i anridningen. Full fart över sjuan. Ner till åttan, det går undan. Den här ser ut, känns som att det skulle kunna bli en snabbare tid än Marcus som var först ut här. Flyger över sista hindret i mål. Noll fel, tiden är 37.04. Nu Emma Emanuelsson på Titan. Hoppar där första hindret i omhoppningen. Full galopp ner till hinder nummer två. Vänder runt in i två kombination. Får hjälpa till lite där genom att klatscha till lite på bogen och spöt. Stora galoppsprång till femman. Vänder runt nu till sjuan. Här är en gul svart röda oxen. Väldigt fint upp i luften där. Klara Leksand hindret. Man ser verkligen hästen. Svansen flyger upp i luften. Ja, det är noll fel. Tiden är 38.47. Innebär en tredje plats så här långt. Niklas Jonsson på Karall. Klarar första hindret i omhoppningen. Klarat andra. Vänder rätt snabb runt där till tvåkombinationen. Liten touch på gröna hindret där, men det ligger kvar. Felfri. Sträcker ut fint på sjuan. Ner mot åttan. Ja, vänstersväng nu. Galopperar. Felfri. 39-14. Fjärde plats. Nu på banan Stefanie Holmén på VDL Titanic. Hästen är med bra på högersvängen där in i tvåkombinationen. Håller sig lite på kanten där. Väldigt balanserat till femman. Snabb i vändningen efter femman. Klarar sjuan. Sista hindret. Ja, det är felfritt. Tiden är 38.24. En tredje plats så här långt. Fredrik Jönsson på Alobé i full gång i omhoppningen här. Klarar de två första hindren. Får jobba igenom kombinationen, klarar den. Hästen ser lite stark ut, klarar femman. Jobbar på med galoppen till sjuan här. Ja, klarar sjuan, åttan, sista hindret. 34 sekunder, 35 sekunder. Får bromsa lite på slutet. Ja, klarar sista hindret. I mål, felfri och 39-76. En sjätte plats så här långt.
Där har vi Svante Johansson igång på Saint Amour. Godkända hingsten. Ett rutinerat ekipage. 2, 3, 4, 5 språng till femman. Snabb i vändningen efter. Bra galopp. Det går undan här. Svante har ju som sagt bra erfarenhet i ryggen här. Det här går fort. Vi är på 31 nu. 32, 33. Ja, det är felfritt. Det är 37-27. En tredje plats räcker inte upp i ledningen. Här kommer Sandra Karlsson på Tom Jones. Felfri första hindret i omhoppningen. Sandra har ju med den här hästen ett antal placeringar och vinster i svår klass. Touchar femman där, men är snabb. Runt till sjuan. Åttan. Snabbaste tiden är 37.04 om jag inte minns fel. Ligger på 32 sekunder nu. Felfritt och tiden. 37.05. Fjärde plats. Där har vi Sebastian Numminen igång i omhoppningen. Här killen kommer från Finland från början, bor i Sverige numera. Tävlat internationellt, framgångsrikt. I full galopp till sjuan, väldigt hög och fin. Väldigt snabb i svängen efter åttan där. Det är nästintill sken till sista hindret och det är felfritt. 35-47. Han putsar ledartiden med 1,5 sekund. Jörgen Larsson på Johnny B. Good. Jörgen är ju känd för att vara snabb i omhoppningarna. Och kommer tyvärr inte idag att vinna med tanke på att han fick nyss ett nedslag i första kombinationen där. Utan får jobba på i mål här. Får vi se hur långt det räcker. Får tyvärr ett nedslag till där på åttan. På väg mot sista hindret. Ja, i mål. 8 fel tid, 40,03. Då har vi Jonas René på Labelle. Det här ekipaget har också visat sig kunna vara riktigt snabb i omhoppningen. Eller i omhoppningarna. Vi får se vad Jonas och Labelle tänker bjuda på idag. Första hindret avklarat. Andra hindret glider ut lite i svängen efter andra där. Vi ser här. Klarar kombinationen. Klarar femman. Ja, får galoppera på lite här nu. På väg in mot sjuan. Väldigt fin upp i luften där. Klarar åttan. Ja, är jag snabb, men det här kan bli svårt att hinna slå. Ja, det är felfritt. I mål på 37-44. En femte plats. Det är tajt med tiden. Katrin Norling på Klas av Tolstad inleder omhoppningen där. Väldigt snabb och spänstig häst här nu.
Se om hon kan hålla kontrollen hela rundan. Kommer lite för nära in till sjuan för att hästen ska kunna ta sig över utan att riva där. Får ett nedslag där. Klarar åttan på väg mot sista hindret. River även sista hindret. Slutar på åtta fel. 38 sekunder. En elfte plats. Här har vi en finsk ryttare. Satu Likkonen på Celestin. Bor i Sverige numera. Också tävlat internationellt. In i kombinationen där. Liten touch på bommen där på femman. Den ligger kvar. Håller galoppen. Här går det undan. Får sträcka ut rejält till sjuan där. Hästen är med på noterna här. Nu går det undan. Det går riktigt fort. Kommer hon slå sin finska kollega? Nej. 37-19. En tredje plats. Noll fel. Då har vi två kvar i omhoppningen. Jenny Johansson kommer här på Sammy Jo SN. Och chansar friskt in där och kommer på tvärsen ut. Klarar det. Flyger väldigt högt fint över femman. Frågan är om hon har tillräckligt med galopp i hästen för att ta tiden. Klarar även sjuan. Åttan. 33 sekunder nu. Bromsar lite på slutet. Aj, river sista hindret. Fyra fel. 10-38-25. 12:e plats. Då ska vi se vad sista ryttaren kan göra i omhoppningen. Det är Josefin Karlsson på Lucidor. Bra galopp. Frågan är om den svängen är lite lång för att ligga med i tiden. Får tyvärr ett nedslag både på A och B hindret där. Då får hon slåss om en placering istället. Klarar sjuan. Hon kommer inte få någon placering heller med tanke på åtta fel. I mål. Åtta fel, tid 41.01. Det innebär att vi har en vinnare som heter Sebastian Nominen, följd av Malin Nilsson. Tredje plats Satu Likkonen. Fjärde plats Marcus Westergren. Femte Svante Johansson. Sjätte plats Jonas René. Sjua Sandra Karlsson. Åttonde och sista placerad Stephanie Holmén i stora finalen på Norrköping International Horse Show. Och ägaren kommer så småningom att få en flaska Cava Privat som är skänkt av... Ja, det är min första gång här i Norrköping i år. Jag flyttade till Sverige förra året och blev inbjuden till denna tävlingen några veckor sedan. Och jätteglad att jag kom hit. Naturligtvis inte bara tack vare resultaten, men också i och med att det är jättefin tävlingsplats. Väl arrangerat, bra underlag. Allting har funkat från början till slut. Jag är jättenöjd. Och